Nu sitter jag här med Feministiskt initiativs talesperson. Berätta lite om vem du är. Jag heter Karl Emanuelsson och är nyvald talesperson för Feministiskt initiativ. Jag kommer från Värmdö utanför Stockholm och arbetar till vardags som lärare. Varför tycker du att FI utmanar i Almedalen, Karl? Jag tycker vi utmanar i Almedalen för att vi tar plats. Vi tar hela veckan i anspråk och vi vågar kritisera den politik som regeringen för och visa att Sverige är inte öppet, tolerant och jämställt eller respekterar de mänskliga rättigheterna, utan vi måste få en politik som gör det på allvar. Så att vi är den feministiska skuggan som kommer att förfölja riksdag och regering och visa på de perspektiv och, som den politiska som saknas. FI har nu bildat en skuggriksdagsgrupp och du är ordinarie ledamot i försvarsutskottet. Vad innebär det? Ja, vi kommer jobba för att vi ska få en feministisk säkerhetspolitik som skiftar fokus från krig, militarism och vapenexport till humanitär hjälp och skydd för alla individer och framförallt då kvinnor som drabbas mycket. Och vad händer klockan 15 idag på högskolan? Då kommer vi ha ett seminarium som handlar om vår skuggriksdagsgrupp i sal E30 på Högskolan Gotland klockan 15 alltså. Så välkomna dit och lyssna. Tack så jättemycket.